Now, Janis Vikmanis, welcome. You are very good prepared. Sure. Ja, det här blir på svenska. Och först måste jag ursäkta mig för att inte vi talar engelska. Well, to have to excuse ourselves for not speaking English with you because we will reach the Swedish authority, authorities and community. Jag heter Janis Vikmanis. Jag är född här i Västerås i Sverige. Och jag har vuxit upp med minnena från första världskriget i ena örat och minnena från andra världskriget i andra örat. Det gör det att jag kanske har en lite bättre förståelse för vad förintelsen är för någonting. Mina föräldrar såg inte direkt allt det där inträffade med mig för andra människor. Men vad jag gör, jag har alltså en hobby. Det är språk. Jag är verksam som tolk och översättare. Svenska, lettiska, engelska, tyska. Och jag intresserar mig för numerologi, gematria, Mose bildspråk och döda havsrullarna. Jag har nuddat vid judarna. Och jag kommer göra ett referat av en professor som heter Timothy Snyder från Yale University har kommit fram till. Och det är alltså fynd kring förintelsen som inte är så speciellt kända. 2010 gjorde han ett verk som heter The Bloodlands, blodsländer. Och anledningen till att det tog hela 70 år att komma fram till en annan bild av förintelsen än man har haft hittills i svenska skolor och i utbildningsväsendena överhuvudtaget är att det var så många människor som var mördade. Varje folk har haft sin nationella historieskrivning. Polackerna har skrivit sin historia. Tyskarna sin, ukrainarna sin, balterna sin. Men man ser inte en helhetsbild. För det var inte en isolerad sak som inträffade för varje folk där. Utan det var ett stort event, hela andra världskriget, som sträckte sig över många, många folk. Om ni tänker er hela det sovjetiska väldet, kommunistiska Sovjet, ifrån Stilla havet, Kamchatka, över hela nazityska väldet till Atlanten, franska kusten. Mellan 1939 och 45 så mördades det 17 miljoner civila människor. Men i ytan mellan Berlin och Moskva så dödades det 14 miljoner av dessa 17 miljoner. Av andra världskrigets alla militära förluster så uppträdde hälften av alla förlusterna precis i samma område. Och jag ska citera en bosnier som jag mötte en gång. Han sa att nationalism, det är som salt på tomatsmörgåsen. Lite grann och det smakar, men för mycket och det går inte att äta. Det hela hände sig som så att det mördades många fler människor i östra Europa än i västra Europa. Varför? Anledningen det var att hela civilstyret var sönderslaget. Det började med att kommunistiska Sovjet och Nazityskland kom överens om att dela upp världen. Ribbentrop-Molotov-pakten 1939. Bägge utrikesministrarna för Nazityskland och Sovjetunionen delade upp världen och startade världskriget. Då gick kommunistiska Sovjet in i östra Europa och de ville deportera alla människor de kom åt som hade någon befattning. För att kunna utföra en sån sak så måste de ha kollaboratörer, människor som vill göra sånt. De hittade det bland kriminella, för de kriminella hade så att säga lidit under sina styrande. Då kunde de deportera alla människor de kom åt, de ville komma åt. Problemet uppstod sen när Nazityskland anföll Sovjetunionen. Då flydde kommunisterna och lämnade sina kollaboratörer bakom sig. Nazisterna var inte speciellt klyftiga heller. De sa att jude, kommunist, kommunist är jude. Och såklart att kollaboratörerna fick kalla fötter och måste rädda sig. Så de sa att vi ska hitta judarna åt er. Och pekade ut alla judar de kom åt. Och så kunde förintelsen ta en sån våldsam fart som den gjorde. Därför att hur kan det komma sig att 95% av alla judar i Danmark kunde räddas. Och 95% av alla judar i Estland dödades.
Det var ingen genomgående antisemitism i Baltikum. Jag själv talar lettiska, mina föräldrar kom därifrån. Lettland hade under mellankrigstiden 3 stycken utbildningsministrar ett tag. En tysk, en lettisk och en judisk. Så att det lettiska folket var egentligen inte stort intresserade av att utföra en förintelse. Utan denna tog fart på grund av hjälp från kollaboratörerna. I den här vevan så alla folk som hade ett civilstyre kvar, som danskarna. Danskarna hade kvar sitt civilstyre och fick behålla det under nazitysk regering. Det gjorde att det fanns en struktur som judarna kunde gömma sig och fly bort ifrån allt den här förintelsen. Ett väldigt typiskt exempel på det är också Raoul Wallenberg. Han räddade inte, som det står utanför UD, 10 000-tals judar. Han räddade 100 000-tals judar. Och vi kan ju fråga oss varför kanske man inte har honom på 100-kronorssedeln. Vi har ju många andra berömdheter, som blomsterkonungen på 100-kronorssedeln. Hela bilden av förintelsen är annorlunda än vi tänker oss. Ni tänker er ett hus där 12 människor är mördade. Varav alla samtidigt, varav 5 tillhör en familj. Den judiska familjen. De övriga, polacker, tjecker, ryssar, balter, ukrainare och så vidare. På det här viset så ser man att kommunismen banade väg för förintelsen. För den inträffade mellan Moskva och Sankt Petersburg, eller Moskva och Berlin. Den inträffade inte i den våldsamma veva den fick i Östeuropa. Den inträffade inte sådan i västra Europa. I den här sörjan så kryssade sig människor fram. Jag har hört saker jag inte vill berätta vidare. Av mina vänner, av mina släktingar, av min farfar. Detta har hänt. Vad är det som händer nu? Många gånger så påstår man att det här är en dag för, som kommer i och för sig inträffa den 27 på tisdag. Men det är inte folk ute på gatan, så det är därför vi kommer hit nu. Man påstår att detta var en fascism som gjorde det. Det var inte det. Fascismen fanns i Italien och i Spanien och i Chiles Pinochet. Det var nazister som gjorde det. Och nazism är en förkortning av Nationalsocialistische Deutsche Arbeiterpartei. Det är alltså ett socialistiskt arbetarparti som stod bakom vad Hitler lyckades få fart i. Det vill säga, de som har sympatier för en kommunism, en socialism eller en det som kommer från Karl Marx måste tänka 2, 3, 4 gånger extra och distingera sig emot allt det här. Det finns många fantasier om vad man tycker man skulle behöva göra för att detta inte ska upprepas en gång till. Och jag har en vän. Jag känner 3 människor. Jag känner 3 människor som har varit överlevare. 2 stycken satt i sibiriska koncentrationsläger och en satt i Auschwitz. Han som satt i, det är en kvar i livet som jag känner som satt i koncentrationsläger. Han bor i Lettland. Den andra jag kände som satt i koncentrationsläger, han bodde i Lettland och är bortgången. Och den tredje, han satt i Auschwitz och bodde i Uppsala. Honom kände jag. Den här mannen som finns kvar i livet, han räddade en av Israels utrikesministrar till livet, Nathan Sharansky. Nathan Sharansky satt i samma koncentrationsläge som min vän Janis Rorskans. Janis Rorskans bor i Lettland och finns kvar. Det gick till så att Janis hade fått tag på en bibel av en ortodox rysk troende och slet ut det blanka bladet i bibeln och satt och antecknade namnen på de människorna som satt i koncentrationslägren. För att de här människorna, om de var anonyma, så fick de lida svårt av kommunisterna. Så fort de blev publicerade i Västeuropa så släppte förtrycket i koncentrationslägret. Och Nathan Sharansky var en av dem som fick del av den här hjälpen som Janis kunde ge. Om vi nu tänker oss dagens alltihopa som händer, för att inte vi ska återupprepa det här. Vi ser ju att det är många förföljelser av judar fortfarande. Vi ser krigen nere i Israel runt omkring. Och vi har många fantasifloskler om hur vi egentligen skulle
rekommenderar judar och palestinier att leva tillsammans med varandra. Föreställ dig nu att min vän Janis Rorschach ringer ner till Israel, till Israels utrikesminister, den dåvarande Nathan Sharansky, och säger: Nathan, jag tycker om dig. Jag skulle vilja att du gör så och så och så med palestinierna. Då kommer Nathan Sharansky ha sagt till min vän: hörru du Janis, jag högaktar dig, du har räddat livet på mig. Men vet du vad, om jag gör det du säger, dina rekommendationer, och det går åt pepparn, vem får bära hundhuva för det? Du eller jag? Jag, skulle Nathan ha sagt. Det vill säga, vi kan ha många fantasier om hur vi tycker att saker och ting ska lösas där nere. Vi har Svenska kyrkan som gärna ordnar blockader mot Israel och kritiserar. Men ni ska veta det att är man så här nära människor som har överlevt en förintelse, det ger väldigt djupa minnen av den människan. Jag minns den här mannen i Uppsala, Erich Kozak hette han. Han och jag, vi blev vänner, för jag vill lära känna dessa människor. Han mindes andra världskriget, han mindes allt det han hade varit med om. En judisk kvinna och jag, vi försökte göra en dokumentär med Erich. Men Erich sa så här att det skulle inte vara trovärdigt. Och jag frågade honom: varför skulle det inte vara trovärdigt? Nej, för att jag minns sådana vansinnigheter att folk skulle inte tro mig. Och jag skämtar om det bara. Det här är alltså ett sätt att kunna behandla en sån våldsam upplevelse som en förintelse. För du bär själv på en ryggsäck. Han skämtade om det. Och det gör många gånger judarna också. Chutzpen. Det judiska skämtet. Min bror och jag till exempel. Min bror läste Alexander Solzjenitsyn högt för mig. Och jag satt och byggde modellflygplan. Vi satt och skrattade åt de groteskheterna som vi hörde där. Anledningen är att vi kunde vara födda där borta. Och på samma vis så skämtade jag och den överlevare från Auschwitz. Han sa: och Janis, det är så roligt att skämta med dig. Jag hade önskat att du hade varit tillsammans med mig i Auschwitz. Vi skulle ha haft mycket trevligt tillsammans. Såklart att man inte skulle ha haft det. Han hade tatueringen kvar på vänster underarm, 112-286. Och han sa: ja, det kan vara bra att ha. Man vet ju inte om man vinner på slutnumret. Österrike kanske ger kompensation till slut. Erich Kozak, han talade i riksdagen. Han fick möjlighet att berätta om sina upplevelser. Och jag ska avsluta det här med att berätta två stycken judiska vitsar som kanske förklarar hur en människa som överlever en sådan förintelse reagerar och uppför sig. Det var en polack och en jude som var dömda till döden i Sibirien under andra världskriget. Nu var översten på koncentrationsläget på ett gott humör, så han tillät dem en sista önskan. Jo, ni är så vänlig, tyckte polacken. Jag vill att ni strör min aska på den polske generalen Pilsudskis grav. Ja. Ni då? Frågar översten juden. Jo, jag är djupt rörd, säger juden. Jag skulle vilja att ni strör min aska på Stalins grav. Men han är inte död ännu, säger översten. Jag vet, sa juden. Jag kan vänta. Alltså, man skämtar sönder det här. För det är så här att vi tar en sista judisk vits, och den är fantastisk, och den kanske beskriver någonting djupare ändå. Det var en katolsk pappa och en judisk pappa på en skolavslutning. Juden frågade katoliken: vad ska din grabb bli när han slutar skolan då? Ja, sa katoliken, han är religiös, han ska bli präst, förstår du. Så, det var väl ingenting, tyckte juden. Men han kanske kan bli kardinal en vacker dag, vet du det? Det var väl ingenting det heller, säger juden. Ja, men du, vad har du fått för dig egentligen då? Tror du han kan bli påve kanske då? Det är ingenting det heller, säger juden. Hörru du, säger den här katolske mannen, tror du han kan bli gud själv kanske, va? Hehehe. Ja, säger juden, vi har en grabb som klarade av det. Är det något fel på er? Alltså, Jesus var jude. Kort sagt, mina vänner. Den som den stora juden tycker om, han som gick genom väggar på vattnets yta, passa er för att bli ovän med honom. Amen.